Freedom. Mer frihet eller mindre frihet i det beslut som president Biden säger att amerikanerna står inför. I hans kampanj hänvisar han till så kallade bokförbud och rätten till abort samtidigt som han visar bilder från intrånget i Kapitolium den 6 januari. Country, Biden står inför utmaningar som inte fanns under hans första kampanj. Presidentens hantering av landets ekonomi har varit en källa till oro för många amerikaner sedan slutet av 2021 på grund av den envist höga inflationen och den pågående rädslan för en recession. En rättslig utredning fortsätter om Bidens hantering av sekretessbelagda dokument från sin tid som vicepresident. Bidens ålder som för närvarande är 80 år har blivit en alltmer uppmärksammad fråga. William Howell, professor vid University of Chicago påpekar att Biden kommer att vara närmare 90 än 80 om han tjänst gör hela den andra mandatperioden. Det många oro, i Upprepade talfel har väckt frågor om hans mentala styrka. Det är mer saker som kan mentala men Steven Åsted, professor i åldringsforskning, har en mer optimistisk syn på saken. Records for aging are being all the time. you know, hela tiden. have a, a, a hundred year old marathon. <laughs> professor Lori Cox-Hahn vid Chapman University säger att det skulle kunna hjälpa Bidens kampanj att få in förstärkning. Vi kommer to have att behöva probably på Kamala Harris quite a bit. Barbara Perry från University of Virginia anser att Biden är rätt val om den nominerade motståndaren är den tidigare presidenten Donald Trump. Trump är själv 76 år gammal och är inte heller någon ung man. Vissa opinionsundersökningar tyder på att amerikanerna inte vill ha en upprepning av valet 2020. En undersökning från CNBC All America Economic Survey visar att cirka 60 procent av allmänheten anser att Trump inte bör försöka bli president. 70 tycker likadant om Biden ställer upp för en andra mandatperiod. Andra utmaningar som Biden står inför är den eskalerande krisen vid gränsen mellan USA och Mexiko, kriget mellan Ryssland och Ukraina och det kommunistiska Kinas växande inflytande och potentiella invasion av Taiwan.